vidare på programmet. Jag tror att programmet i sig. Om vi ska få hinna Ja. Är det valmanifest? Ja. Ja, det är vårt valmanifest. Okej. Okay. Hur ska ni stoppa bankirerna? Hur ska vi stoppa dem? Ja, det gäller att bygga en stor rörelse för det. Hur stora rörelser är det nu? Ja, men det måste man göra. Det blir för många för total förändring av politiken. Ja. Total förändring? Ja, okay. Absolut. Men jag ska kolla det. Ja, det kostar en 10 om du har. Det vore jättebra. För vi finansierar vår valkampanj själv. Jag ska kolla det nu då. Vi får våra valsedlar upptryckta. Men resten finansierar vi själv. För att vi sitter i kommunen. När vi vann kollektivavtal i färdtjänsten här i kommunen tillsammans med taxichaufförer. Men hur många flyktingar vill ni att det stannar här då? Jaha, de som till och med börjar med de som har lyckats ta sig hit, och det är ju ytterst få av världens flyktingar. Jag menar, vad är det? Det finns 65,7 miljoner flyktingar i världen idag. Ja. Hur många har lyckats nå i Europa? Det är okej, du kan ta det ändå. Får du rösta i valet nu eller? Jag har röstat, ja. Du har redan röstat? Ja. Jag funderar på om du röstar i någon tid, då kan du få sån där. Det kan jag. Ja. Vill du köpa en valmanifest? Nej, inte med den biten. Men, du kan ta den där i alla fall. Men den har jag. Jag fick den i brevlådan, tack. Ja, okej, tack. The usual suspects. Jaha. Hej. De är ju anställda, alla tre, alltid. Det är ju personalstyrka. Desinformationens splittrade. Delar som alla kommer ju att påtvinga barnen vaccinerna. Alla i en mun kommer de ju se till att Sveriges barn blir förgiftade. Genom regelbundna kemiska bioaktiva handikappande insatser som till och med kan mista livet, många av dem. Alla de här människorna är fångade i politiker. Ämbetet inom en och samma bolag. De låtsas bara att vara olika partier. De kommer ju att begära ett och samma
ifall de inte gör det. Kommer de att bli avskedade. Det här är bedrägeri. Alla jobbar åt Rothschild och Rockefeller, bankirerna. Gud vad läskiga de är. Lögnhalsar. Skolan. Som pålar barnen i slaveriet. Och mördande depopulations. Matris. Som systemiskt genomsyrar hela samhället och gör varje aspekt av samhället är vapeniserad. Det är sån hyperfälla som har designats av en grupp människor som har väl fångats av Sture Collin. Ja, så här ser det ut. När människor drunknar. Men filosoferna låtsas att inte se. Ja. En liten spindelman med en rätt typisk profil. Som motsvarar rätt bra det som finns i bakgrunden. Oj, och framförallt den här mannen som skrev under att mitt barnbarn ska rånas från mig. Ja, han heter Sven Gustafsson. Och han är en barnrånare åt human trafficking maffian som LVU korporativa storföretaget som omsätter cirka 30 miljarder om året. Hanterar. Så ska vi inte ha det. Vi ska ha det fint. Här mitt i naturen. Så fint ska vi ha det. Vi ska ha kärleksordning. Vi ska avskaffa dödskulten och vi har urfolksting och urfolkspengar och ni kan ladda ner formerna och avtalen på loveborder.info.
loveorder.info. För gudarna är med oss när vi är med gudarna.